Det känns som jag är i en stor grupp av experter här, så det är inte så mycket som jag kan tillägga, men jag kan berätta för dem som är på nätet att i början av 2010 så bjöd regeringen in institutioner, myndigheter och museer att komma med förslag på hur man kan utveckla det här med den nationella digitaliseringen. Och sedan så kom det in svar från 52 olika ställen. Och det var då i början på, efter ett år, alltså i början på förra året 2011. Och det som jag har sett i den här promemorian som är skriven om det, det är bland annat att man efterlyser samordning. Man efterlyser, ska vi se, gemensamma terminologier och kunskap om upphovsrätten tydligen ute i landet. För min egen personliga del så kan jag bara säga att jag är extremt entusiastisk inför hela det här. Ni som har varit uppe och berättat, Michael, Magnus, jag är så begeistrad. Jag tycker vi har fått en dragning från kulturutskottet om hur man arbetar med att få med alla dessa olika, både skrifter och föremål ut på nätet. Och för mig det är en hel skatt som finns bara med ett knapptryck för alla människor. Och det är jag så glad att man gör det här stora arbetet som har pågått längre än så här, men som kommer fortsätta. Och det som jag skulle vilja höra mer om, det är de saker som ni kanske någon annan berättar om sen. Just det här som är lite, det som kanske är trösklarna, det som är lite som man kanske ska hjälpa till från politiken att överkomma så att vi får ännu lättare att få den här tillgängligheten. Men för mig som är som lekman så tycker jag det är en helt fantastisk värld som öppnar sig. Vi har hela Sverige, vi har hela världen. Jag kan sitta och se på korrespondens från historiska händelser eller vanliga människor ute i Sverige på landsbygden. Små museer som kanske man inte kommer till i vanliga fall, de kan visa sina föremål på nätet. Fantastiskt på många, många, många olika sätt. Och demokratifråga, precis som ni säger också, att man lyfter hela den verklighet som finns där ute. Och det får vi tillgänglighet till. Vi vanliga människor är väldigt tacksamma att ni gör det här stora arbetet. Men jag har inte så mycket mer att säga om det. Tack så mycket. Tack. Då skulle jag bara vilja, vi kan väl ta din fråga sen i paneldiskussionen också, den som du, men jag tänkte bara, om du tittar på dina kollegor, de som minglar runt här nere i Visby nu, finns det ett, du har ju ett driv i de här frågorna, det här betyder någonting för du, du beskrev det som passionerad när du och jag talade i telefon. Är den passionen delad, alltså delar du den med dina politiska kollegor? Finns det ett sorts driv? Börjar det väckas någonting som kommer att förändra? Absolut. Jag tror att det absolut, den finns där. Men man har såna här, man kan säga till exempel förbehåll att ja, men det är inte så, alla kan ju inte det med datorer. Hur är det med den tillgängligheten? Och då känner jag bara, men herregud, vi är i Sverige och det är väldigt datortätt. Och folkbildningen är helt hållet med på spåret där att utbilda äldre människor för att kunna ha tillgänglighet till det här också. Men för min egen personliga del så tycker jag det är en skatt som nu kommer att liksom, det blottläggs för oss alla. Det finns där inne i museerna. Det som jag tyckte var lite synd, det var det här med att man har kommit fram till att det är inte så lätt använt. Så att det är forskare och studenter som har lättast att komma in i det här. Och det skulle jag ju vilja se en förändring i, att man kan få till det här med det tekniska. Att man kan få den här gemensamma tekniken så att även vi vanliga människor har lättare att komma in också. Att ni släpper in oss. Tack. Tack så mycket. Tack.